Om du söker på mitt namn på internet kommer du att bilda dig en uppfattning om mig. Även om vi aldrig har mött varann. Summan av våra sökträffar brukar kallas vår digitala identitet. Men det är inte du själv som bestämmer vilka träffar som ska ligga överst i ditt namn. I den här dokumentären möter du två människor som har fått sina liv fullständigt omkullkastade. Allt på grund av att någon annan tagit över deras sökresultat. Massa anmälningar och varningar för det här företaget. Bengt Gunnar Ganjemi är styrelseledamot. Bengt Gunnar Ganjemi är en bluffare. Hoppas de här jävla bedragarna blir inlåsta på obestämd tid. Hur gör man för att polisanmäla idioten? Kan du beskriva bara första gången när du insåg att någon hade kapat din identitet? Ja, det kom en sån här värmebölja genom huvudet som en sån här lite svettningsvåg. Jag tänkte, vad är detta för något? När jag insåg, men då insåg jag inte riktigt vidden av det då. Bengt Ganjemis egendomliga historia tar sin början när han en dag sökte på sitt namn på internet. Plötsligt fanns hans namn överallt. Och överallt stod det samma sak. Att Bengt var en bedragare. Alltså, jag fick ett telefonsamtal. Massor med telefonsamtal. De hittade mitt mobilnummer. De hittade till och med min dåvarande flickväns telefonnummer och ringde på det. Och hittade mig via mail. Fast jag hade bytt mailadress. Så hittade folk mig och det slank igenom. Och telefonen ringde hela tiden. Det hade tydligen gått ut många tusen fakturor. Och det var rätt så många som jag känner som hade fått de här fakturorna. Sakta började det gå upp för Bengt att någon hade använt hans namn i ett omfattande bedrägeri. Bengt gjorde allt han kunde för att dementera anklagelserna på internet. Men hans röst drunknade i mängden av upprörda människor. Bengt har funderat mycket på hur bedragarna hittade just honom. Kanske hade de haft ögonen på honom en längre tid. För ett antal år sedan var Bengt ekonomichef på ett fondbolag samtidigt som han förvaltade flera fastigheter. Nu är frågan vad jag ska säga här alltså. Mm. Men vi sa som det då. Mm. Ja, nej, alltså jag hade det väldigt bra ställt ett tag. Så när jag slutade mitt jobb, mitt lönejobb och levde på företagen och gjorde enorma vinster då... Festade jag rätt mycket och fick en del problem med droger. Bengt hamnar i ett virvar av pengar och festande. Han lever ett liv som tär både på ekonomin och hälsan. Allt tar slut när hans mamma hastigt insjuknar för 3 år sedan. Så jag släppte allt jag hade för händerna och slutade jobba helt och hållet och ta hand om henne så att säga. Eller inte ta hand om, utan vi har umgås med henne och vi är tillsammans. Fram till hon går bort.
Åren av hårt jobb och festande har fört honom bort från de riktiga vännerna. Vägen tillbaka till ett socialt liv är oväntad. Det är på internet och sidan Facebook han hittar sin andra chans. Jag känner mig helt ensam, helt utlämnad. Och gick över till att leva ett liv på internet, kan man säga. Jag skapade mig en profil på Facebook. Och då dyker det upp en kvinna från Brasilien som jag inte känner. Jag känner en släkting till henne, men inte henne. Sitt inte där och tycks syn om dig själv. Kom hit istället. Nej, men jag kan inte komma dit. Jag har inga pengar. Jag mår inte bra. Men på något sätt så får jag en biljett till Brasilien av henne. Sakta men säkert börjar det kännas som att livet är på väg åt rätt håll. Bengt skriver på en bok om sitt gamla liv. Hans nya liv finns på internet. Han har snart byggt upp ett mycket stort kontaktnät via Facebook. Där kan alla vänner följa hans nya liv i Rio. Men det är inte bara Bengts vänner som har snappat upp att han har flyttat utomlands. När var första gången du förstod att någonting hade hänt på internet? Det är när jag sitter och skriver på min bok och samtidigt så Facebookar jag för att jag tar mikropauser från skrivandet. Och det dyker upp min logg, en barndomsvän till mig, en god vän alltså, som skriver: jag vill inte ha dina återanvändningsbara plåster. Dra åt skogen. Och jag tänker, vad håller han på med? Samtidigt som Bengt är i Rio har det startats flera företag i Sverige med Bengt som styrelseledamot. Från företagen har det skickats ut tusentals falska fakturor på plåster och datorprogram till ovetande mottagare. På något sätt har det gått ut någon våg av blufffakturor. Och sen hörde av sig folk, det kommer mejl. Min före detta flickvän har fått någon faktura på plåster. Och det bara ramlade över mig. Jag insåg ju ganska snart vad som hade hänt. Vi gick till polisen och sa att jag har blivit kapad. Men vad som händer då samtidigt är ju att skriverier på internet tar fart. Sina närmaste vänner kunde Bengt snart lugna, och även polisen. Men på internet skrev folk mängder av upprörda inlägg om bluffföretagen där Bengt påstod sitta i styrelsen. Jag hörde någon siffra på att det hade gått ut 80 000 fakturor, tyckte jag det var, polisen sa någon gång. Bengt får panik. Ingenting tycks kunna stoppa skriverierna. Jag tyckte att alla jag mötte på stan hade fått det. Vet han om det nu? Ja, vet optikern om det? Vet radiohandlaren om det? Vet speceriaffären om det? Vet mina grannar om det här? Vem vet och vem vet inte? Och vilken fasad sätter jag upp utåt? Ska jag gå ut och dementera något som de inte vet om? Eller ska jag låtsas som ingenting? Vad ska jag göra? Skriverierna på internet får förödande konsekvenser för Bengt. Det sociala liv han så mödosamt byggt upp efter mammans död finns på internet. Nu är det på väg att raseras fullständigt och hans rykte är helt förstört. Bengt är rädd att han än en gång ska bli ensam. Internet har skapat i princip obegränsade möjligheter för oss människor att kommunicera med varandra. Men det har också inneburit att skadlig information om oss kan spridas över hela världen med en tangenttryckning från vem som helst. Mattias Klang forskar på olika former av digitala rättigheter
och intresserar sig bland annat för etikfrågor och demokratiska aspekter kring informationsspridningen på internet. Alltså, vi har alltid spritt information. Nu sprider vi bara ofantligt mycket mer information. Men det intressanta är ju att den sociala regleringen kring det här, vad man sa och vad man inte sa, och den juridiska regleringen handlar väldigt mycket om den som har makt, det vill säga staten, företag, storebror, inte ska få göra vad de vill. Och det är där vi skapat vår lagstiftning och våra sociala överenskommelser. Men nu helt plötsligt handlar det om att det är inte staten vi ska vara rädda för. Det är att vi som individer sprider information om oss själva. Och genom att sprida information om oss själva sprider vi information om andra. Det är inte storebror som ser oss, utan snarare lillebror. Små informationskanaler, men som ändå kan vara förödande för individen. Och då har vi... Alltså återigen, det här med balansen mellan de sociala reglerna och lagreglerna och tekniken. Att sprida information om andra människor, det är personuppgiftslagen som ska komma in, det är förtalsparagrafen, det är förelämpningsparagrafen. Men det är väldigt få gånger privatpersoner använder den här typen av lagstiftning mot andra privatpersoner. Det här är otroligt grova verktyg att försöka använda. Alltså det... Ja. Om någon skäl din tvätttid så går du inte till tingsrätten. Du skriver en arg lapp. Det är alltså mest frustrerande som finns. Ta inte din tvätttid. Det är ju en meningslös gest. Och det är samma sak kommer gälla här. Om någon sprider information om dig som du inte vill ska spridas, så kan du bara bli förbannad och skriva en arg lapp eller säga till dem. Bengt återvänder från Rio. Han försöker med alla medel att få bort informationen på nätet. Men trots att han är i kontakt med såväl polis som myndigheter och ansvariga för internetsidorna fortsätter skriverierna ohejdat. Och nu upptäcker Bengt att hans problem på internet har börjat få allvarliga konsekvenser. Jag har väldigt bra meriter, ett bra CV, har goda vitsord och en bra utbildning. Jag fick inga jobb. Och jag tyckte det var rätt märkligt. Men jag var väl trampad de här presumtiva arbetsgivarna på halsen ungefär och frågar, vad är nu detta? Jag borde ju få det här jobbet. Och då får jag höra till sist efter mycket tjat att nej, men vi har googlat dig. Jaha. Det var ett jobb jag sökte på, som ekonom på ett konsultföretag, ett rätt stort här i Sverige. Och de förklarade så här att de kan inte ta in någon och sätta på en stor, ett företag i Sverige som ekonom när man googlar ditt namn. Då börjar våra kunder undra. Och det förstår jag. Inte ens de som verkligen ville anställa Bengt vågade göra det. Han tar oss med till en av arbetsgivarna som nekat honom anställning på grund av sökträffarna på internet. Jag ser dig som en rätt person här. Om jag skulle anställa dig, Bengt, så jag måste ju ta upp dig i styrelsen. Va? Mm. Och då måste jag ju förklara allting med din bakgrund, va? Som sagt. Och med tanke på att jag har googlat dig så. Och där är ju som sagt var identitetsstölder. Och där är ju lite ekonomiska oegentligheter. Jag kan inte försvara detta här, tyvärr. Nej, det förstår jag. Det kan jag inte förstå i styrelsen. Va? Så det handlar inte om min skuld eller oskuld, utan det handlar om att vad som står om mig på... Det handlar om dig. Det handlar inte om din lämplighet, utan du verkar tyvärr en väldigt trevlig kille, som sagt. Men det var så att du hade tänkt att anställa honom, men gick in och googlade honom på internet? Absolut, ja. Absolut. Jag var väl titta där för, kanske mer för skojs skull, men jag har hört talas om att man gör så och tittar på dig, så jag tänkte att jag kunde också göra det. Men jag blev väldigt förvånad. Helt fantastiskt. Nej, jag har hört det förr och tycker det är jättetråkigt, för jag, det tycker jag också. Ser att det hade varit att göra här och jag hade nog trivts bra här. Men jag förstår ju en arbetsgivare som säger så. Mm. För att googlar man mig så ser det inte så bra ut. Tyvärr Bengt. Hur känner du för Bengt som inte fick jobbet på grund av en sån sak som bara står på internet? Ja, det är hemskt. Det är ju hemskt. Och så är Bengt är oskyldig så här, till allt detta här, så är ju hela hans framtid förstörd. Jag kan inte tänka mig någon som går in och googlar han och ser detta här, att de anställer han till någonting.
Nina Jansdotter arbetar med att vägleda människor som vill söka sig vidare i arbetslivet. När Nina svarar på frågor i media är ämnet allt oftare hur internet kan påverka ens chanser i karriären. Sådana saker som att exempelvis prata skit om sin chef. Det kan du ju tänka att om rekryterare ser det så är inte det jättepositivt. I sitt jobb är Nina Jansdotter ofta i kontakt med arbetsgivare. För bara något år sedan var det få som ens vågade erkänna att de använde Google-sökningar som en del i rekryteringsprocessen. Idag är det betydligt vanligare. Ett, två år sedan kanske, då var det inte lika vanligt att man gick ut och sa jo visst, klart att vi googlar, för då var det lite så här, nej, någon kunde erkänna men någon inte. Och nu är det väl så här att okej, man säger att visst, vi googlar, vi söker på sociala medier, det är ingen hemlighet. Men kanske hur stor vikt man lägger vid de resultaten man får är fortfarande lite så här otydligt. Nina Jansdotter menar att många arbetsgivare tar det säkra för det osäkra och inte anställer personer med negativa träffar på internet. Alla kanske inte har lika god förmåga att bedöma sanningshalten, så att någon, man vill inte ibland ens riskera då att någon skulle tro på någonting av detta, för att då skulle företagets image bli lite naggad i kanten på grund av att om du har en person på en ansvarsposition som det står något negativt om, och då smittar liksom det negativa över på företaget, och då med risk för att man kanske blir ifrågasatt, förlorar någon kund eller något annat, och då tar man hellre att man säger upp personen istället eller inte ger personen chans. När vi ringer upp ett antal större företag runt om i Sverige erkänner de gärna att de googlar på jobbkandidater. Men det är inget de vill berätta om i en intervju eftersom det riskerar att uppfattas som en oseriös metod. Emelie Jobe är HR-chef inom HSB. Hon är en av få som vill tala öppet om att hon gör den här typen av sökningar på internet vid anställningar. Man googlar på folk, men man ser vilka träffar man kan få. Man är intresserad helt enkelt av en kompletterande bild av en kandidat. Enligt en undersökning från chefsorganisationen Ledarna googlar mer än varannan chef de arbetssökande. Emelie Jobe menar att det är viktigt att vara öppen med att man kommer att göra sökningar på nätet. Alltså jag tror att det är viktigt att man inte gör en hemlighet av att man gör den här typen av bakgrundskontroll som arbetsgivare, utan att man är noga med att tala om att vi kommer att söka på nätet, vi kommer att göra vad det nu kan vara för typer av bakgrundskontroller man gör, vi kommer att ringa referenser och så vidare. Och i det sammanhanget kanske också låta kandidaten lyfta fram sånt som man vet skulle kunna missuppfattas eller vara ofördelaktigt. Kanske är det dags att inse att våra digitala identiteter spelar en allt större roll i våra liv. Britt Stakston är kommunikationsexpert och har intresserat sig för sociala sammanhang på internet. Alltså de platser och forum där människor möts och umgås. Vi ska ha en punkt som heter Så hanterar du mediekaoset, och jag ska välkomna Britt Stakston från JMV Kommunikation och Gunnar Sonesson. Man ska se Google-sökresultaten som en tydlig digital bild av sig själv, och då titta på dem och fundera, är det här hela jag? Vad är det som syns här? Och att jag måste förstå att varje presumtiva arbetsgivare, alla använder sökmotorerna för att få en bild och få en uppfattning om den person de har att göra med. Och vi måste lära oss att förhålla oss till det här. Det är verkligen grundläggande arbetsredskap. Men trots att vi använder Google allt mer saknar vi ofta förmågan att källkritiskt värdera det vi läser. Britt Stakston menar att vi befinner oss i en brytningstid där än så länge bara vissa grupper lärt sig att fullt ut förstå och tolka nätkommunikationen. Jag brukar kalla det för en analog eller digital värdering utav det jag väljer att möta på nätet.
Och det betyder ju att har jag en mer analog värderingssyn på nätkommunikation så kommer jag nog agera på det. Det vill säga att hittar jag någonting i sökmotorerna så, som upplevs som ofördelaktiga, kanske hittar en negativ bloggpost, så leder det till att jag kanske väljer den enkla vägen och tar någon som inte har den typen av träffar i sökmotorerna. Men jag menar ju att det är ett föråldrat sätt att se på det. Informationen på internet kan påverka oss såväl i arbetslivet som i privatlivet. Oavsett om det som står där är sant eller inte. Och vi kan inte längre vifta bort det som någonting som bara står på nätet. Påhopp från okända kan vi möjligen skaka av oss. Men vad händer när vi får vårt privatliv utlagt på nätet? En kväll i mars förra året förändrades Tina Axliv fullständigt. Jag fick ett sms från min systerdotter. Där det stod, nej men herregud, åh vad hemskt, åh vad jag tycker synd om dig. Och, va? Jag förstod ingenting. Vad är detta? Vad är det som har hänt? Vad är det? Så jag ringer henne. Ja men har du inte sett den, sa hon. Sett vadå? Jag vet inte vad jag pratar om. Ja, där är en hemsida. Det hade plötsligt dykt upp en hemsida i Tinas namn som behandlade en uppslitande separation mellan Tina och en man hon haft förhållande med. Separationen hade slutat i en bodelningsprocess och alla känsliga och privata handlingar låg på hemsidan. Öppet för alla att läsa. Jag blev illamående ju, såklart. Vad är detta för någonting? Och jag blev helt förtvivlad och det enda vi kom på var att vi måste ju polisanmäla detta. Den måste ju bort omedelbart. På hemsidan ges en bild av att Tina har skott sig i separationen och blivit tilldömd pengar som hon egentligen inte hade rätt till. Och hon beskrivs som både beräknande och oärlig. Tina försöker förgäves få bort sidan, men hon misslyckas. Och den man som sidan tyckte skriven av hävdar att han inte har med den att göra. Vi spårar ju upp vad det var för webbhotell, vad det var för webbserver. Jag kollade med .se, jag kollade med Google, ta bort den här sidan, den är felaktig, den är förtal och det är annat sånt. Men då ingen kunde göra någonting. Hemsidan påverkar henne så djupt att hon nästan helt förlorar livsglädjen. Jag blev ledsen, förtvivlad. Jag ville bara ha bort den. Jag försökte liksom att gömma mig på något sätt. Hur gömmer man sig från någonting som är tillgängligt för alla? Det var inte så lätt. Tina känner sig fullständigt berövad sitt privatliv. Hon är rädd att hon aldrig mer kan få iklä sig ett yrkesjag och lämna sitt privata liv hemma. För på internet finns hennes privatliv tillgängligt för alla som vill ta del av det. Jag försöker ju inte låta det påverka mig, men det gör det ju såklart. Och jag är inte orolig för mina vänner eller de som känner mig, givetvis inte. Men det är ju alla andra. Det är de som bildar en uppfattning om mig. Och jag kan ju aldrig veta hur folk är mot mig och varför de är på ett visst sätt mot mig. Är det för att de har läst detta? Jag är svettigt. Jag öppnar den nu. Jag har inte gjort detta sen den. Ja, och där ligger hela historien, där ligger kommentarerna, om du rullar ner lite grann. Men det är inte bara separationen som avhandlas på hemsidan. Nej, jag orkar inte. Trina frågar runt. Där finns även andra mycket privata detaljer ur Tinas liv. Ett par år innan separationen drabbades Tina av en allvarlig sjukdom. Jag gick länge och kände att någonting var fel i bröstet sen då. Jag märkte det i duschen,
men jag vet inte när. Det kan ha varit december. Ja, det kan ha varit november. Jag vet faktiskt inte. Det var lång tid. Så varje gång jag duschade så kände jag att det var någonting och så bara förträngde jag. Jag var väldigt bra på att förtränga. Och jag visste ju också att min dotter skulle ju inte klara av om jag hade fått cancer. För det var hennes största fasa. Va? Så att jag förträngde och förträngde. Ända fram till i maj. Och sen fick jag vänta, tror det var 5-6 dagar kanske innan jag fick besked då. Det här är bröstcancer. Ditt bröst ska bort, hela bröstet ska bort. Alla lymfkörtlar i armhålan ska bort. Och då rasar mitt liv givetvis. Men sen började jag med cellgifterna 4 september. Där. Och det var ju jättejobbigt. Fruktansvärt jobbigt. 3 veckor senare efter min första behandling så började håret ramla. Jag satt och plockade hår från huvudet och la i en påse en kväll. Och då insåg jag att nu är det nu kanske dags att ta bort det här. Den här filmen gjorde Tina och hennes dotter i ett försök att hantera det svåra beskedet. De la i hemlighet ut den på nätet så att bara de allra närmaste skulle få se den. Men den publicerades sedan öppet på hemsidan, fullt sökbar i Tinas namn, med titeln En rolig video. Jag vill ju själv berätta att jag har haft bröstcancer. Det vill jag berätta när jag tycker det är dags, va? Om jag lär känna nya människor. Det får jag inte nu. Om jag träffar någon som har något som helst intresse av vem jag är. Söker på Google, det gör ju många. Va? Och då får de läsa det här. Tina kontaktar polisen, men upplever att hon inte får någon hjälp. Nej, det är inga nakenbilder så att det är inte prioriterat. Nej, men det är ju hela mitt privatliv de har hängt ut och mitt namn och så här. Ja, nej, det spelar ingen roll. Jag kände mig rättslös. Jag tänkte att det är ingen som bryr sig om det i samhället. Och problemet är ju att jag vill ju inte vara singel resten av livet. Det hade jag inte tänkt. Och min stora fasa när jag blev av med bröstet, det var ju hur ska jag kunna träffa någon man efter att blivit av med ett bröst. Nu är det ju inte det som är bekymret. Utan hur ska jag kunna hitta någon man med den här bilden av mig på internet? Ja, ska jag vara anonym fram tills ja, långt in i ett, liksom en relation för att, av rädsla då för att han ska gå in och titta på det här och vända mig ryggen? Tiden går, men på internet finns sidorna av Bengt kvar. Han har fortfarande inte fått något jobb, men Bengt gör vad han kan för att hålla hoppet vid liv. Vi träffar honom i höstrusket på Drottninggatan i Stockholm, där han för dagen tagit ett volontärjobb. Det var via Facebook. Jag har rätt så många Facebook-vänner och är rätt aktiv på nätet. Och det var någon som frågade mig om jag kan ställa upp här. Jag har aldrig varit dörrvakt för, man får prova på det. Framförallt träffar man mycket folk här. Och sen är det, vad jag kan förstå, ett vällovligt ändamål. Det vill säga att överskottet går till Stadsmissionen i Stockholm. Jobbet ger visserligen inga pengar, men det är ett av många sätt att skaffa sig kontakter i jakten på ett riktigt jobb. Har du sökt någon jobb sen sist? Jag har sökt jobb och jag har skrivit in mig på Arbetsförmedlingen, men det gör nog inte mycket avkastning där i form av jobb, det tror jag inte. Men jag skrev in mig i alla fall som en
som en god medborgare ska göra. Hur många jobb har du sökt? Alltså jag söker 3-4 jobb om dagen. I vanliga fall exponerar man sig mycket och syns mycket. Så är det väl av godo. Det är väl någon som säger en till sist och tycker att ja, men vad fan, grabben ska ha ett jobb ju. Sidorna om Bengt och blufffakturorna har bitit sig fast. Och negativ information har ett inneboende övertag på internet, säger forskaren Mattias Klang. Särskilt gäller det rykten och skvaller. Vi dras mot det som är spännande, det som är rikt, det som är... Om vi gör en analogi med mat. Vi kommer från en tid där det som mat var sällsynt. Då har vi våra kroppar lärt sig att vi ska jaga mat som är fet och söt, för det innehåller mycket energi. Vad som händer sen naturligtvis när vi kommer till vår tid är att helt plötsligt så finns det ett gott om tillgång på mat. Och då äter vi fet och söt mat, vi blir feta och vi dör. Mattias Klang menar att vi idag överkonsumerar information på samma sätt som vi överkonsumerar fett och socker. Samma sak gäller information. Alltså vi har kommit från en tid där information är sällsynt, där information om människor är jätteviktigt. Men det är svårt att få tag i den här informationen. Därför har skvaller varit en social sak. Att skvaller för mycket är lite farligt, men egentligen skvaller ganska socialt. Har du sett vad Bosse gjorde igår? Ja. Och så kan vi prata om det. Men nu har vi gått förbi där. Nu har vi kommit till en punkt där vi kan få reda på allting. Det finns en överflöd av information. Då konsumerar vi gärna den här informationen. Och ju mer sötare, fetare informationen är, ju mer vi vill konsumera det. Det tycks nästan som att internet i många delar liknar det gamla bytorget. En plats där allt från viktig samhällsinformation till rent skvaller och ryktespridning surrade i luften. Men nu är torget globalt. Informationen om oss människor flödar dag som natt. Och för många är sökmotorn Google nästan synonym med internet. Vi åker till företagets kontor i London. Google tar emot mängder av förfrågningar från privatpersoner om att ta bort oönskade sökträffar. It's important to note that we're not the internet, that Google and the internet is not the same thing. We don't publish material about you or anybody else on the internet. We're a search engine that helps people to find content that has been published by other people. Now, obviously, sometimes information is published online which is critical or unfair or even defamatory of you or other people. Now, it wouldn't be right for Google to try to make judgments about what is fair and what is unfair and what is accurate or inaccurate. So we don't publish the content that appears when you do a Google search. What we're doing is we are helping you find content that other people have published on the web. Google ger inte dig valet att finnas eller inte finnas i deras sökmotor. Det de hittar om dig på nätet visar de upp i sökresultatet. We believe the web is a great place for free expression and free speech. So we don't think that we should intervene to remove material from the web, except in a very small number of cases. So our fundamental position is in favor of keeping things on online. But clearly, if things are inaccurate or defamatory, then you can appeal to the publisher to have that removed, and if they remove it, it will be removed. Or for example, you could go to court. So if you get a court order that says that something is libelous online, then of course we would then remove that from the web. Det krävs alltså beslut från domstol för att Google ska ta bort en sökträff. Men företagets grundinställning är att allt ska finnas. Well, what we try to do as a search engine is to give the user who is making a query the most relevant, the most high-quality result relating to that query. So, for example, if I put in your name, if I put in Johan Ripos, then I would get 10 links on the first page, and those are ranked in order of significance and relevance. Google menar alltså att de försöker ge oss de sökträffar som de tror att vi vill ha. Men forskaren Mattias Klang är kritisk till Googles rankningsmetod. Den upplevelse av nätet blir din upplevelse av nätet.
Och om du då är intresserad av en viss sak så kommer då Google försöka ge dig mer av den saken. Så Google visar inte dig vad du behöver veta, utan Google visar dig vad Google tror att du vill veta. Och det här är skillnaden, det här är direkta motsatsen till en bra dagstidning. En bra dagstidning innehåller massor med information som vi inte vill veta, men det gör oss till goda medborgare. Men Google ger oss hela tiden det som är sött, det som är spännande, det som är kul. Och vi klickar på det, vilket då bekräftar för Google att det egentligen är det vi vill ha. Att få Google att ta bort oönskade sökträffar är snudd på omöjligt i de allra flesta fallen. Kanske måste vi acceptera att ha dålig information i våra namn. För det som skrivs på nätet ristas i sten och försvinner aldrig, sägs det ju. Men är det verkligen sant? Optimerare. Med det menas att han är expert på att påverka sökresultatet på Google. Han menar att felet de flesta gör är att försöka gömma sig. Reaktionen är ofta att usch, läskigt internet. Jag stänger av, jag tar bort mig, jag stänger min Facebook-profil. Ingen ska hitta mig. Men det är verkligen helt fel. Man måste göra precis tvärtom. Man måste ut och vilja synas. Googles sökmotor är programmerad att visa upp en mix av de olika träffar som den kan hitta på ditt namn. Och har du inga egna platser, ta Google helt enkelt av vad som finns där på nätet. Vad är det som bestämmer den inbördes ordningen där då? Egentligen så är det relevans. Man försöker då, om det är till exempel Johan Ripås, då blir det. Då kommer de försöka hitta den sajt som är bäst för det, för namnet. Man blandar in allt ifrån vad heter domänen, hur gammal är sajten, vad står det på sidan, finns det många länkar till den här sidan där namnet är länkat, är det väldigt tydligt att den här sidan vill synas på det här namnet, är det verkligen det den handlar om, eller handlar den om någonting annat, och långt ner i en bisats så står namnet man söker efter. Men det är inte uteslutande antalet klick som gör att saker och ting får en inbördesordning så att säga? Nej, antalet klick är nästan oväsentligt om folk klickar på det eller inte. Utan det är faktiskt, det är helt andra saker. Det är hur bra innehållet på sidan är och hur länkarna till sidan är formulerade och varifrån egentligen. Vi beslutar oss för att ta hjälp av Nicke för att se hur mycket vi kan påverka en persons sökresultat. Och eftersom vi inte vet hur slutresultatet kommer bli, bestämmer vi oss för att göra testet på mig. Högt uppe i min sökbild hittar vi en som vill ge mig sparken och en annan anonym röst som anmält mig till både granskningsnämnden och justitiekanslern. Men om man börjar med liksom vad du slås av när du googlar mig. Ja, men då är det ju ett värdelöst sökresultat. Mm. Det är ju liksom. Ja, men precis, där kan vi gärna börja. det är ju det. Vad ger det för känsla när du googlar på mig nu då? Ja, känslan är ju att du är någon som har överlåtit till andra att synas i sökresultaten. Och det har andra tagit fasta på. Finns inte namnet alls på webben så är det ju väldigt lätt att någonting. Alltså om jag inte alls själv finns på webben, då är det ju väldigt lätt att ta över mitt namn för någon annan. Du finns i någon annan värld. Och med det så har jag låtit andra ta över. Ja, då har du ju lämnat öppet. Men hur mycket jag än skulle vilja det, kan jag alltså inte bara be Google att plocka bort de sökträffarna. Det är många som har försökt. Och både rättegångsvägen och på andra sätt. Men det går liksom inte. Det händer inte. Utan då handlar det ju om att göra andra saker så mycket bättre så att de tar den placeringen istället. Så det handlar om att konkurrera ut dåliga träffar om man har det? Ja. I grund och botten handlar det alltså om att helt enkelt finnas på nätet i sitt eget namn.
Och det som verkligen gör att sidorna letar sig upp i sökresultatet är att man länkar sidorna till varandra. Det i sig är nämligen en tydlig signal till sökmotorerna att de här sidorna är viktiga för just det här namnet. Men de träffarna, negativa träffarna som ligger högt upp, hur har de lyckats hamna så högt upp? Ja, men de hamnar där därför att de har byggt ett eget nätverk av sajter som länkar till varandra. Den träffen som ligger på tredje platsen länkar till träffen som ligger på första platsen. Och länkar till ytterligare en sajt som länkar till första platsen. Det är uppbyggt ett helt litet nät av sidor som hjälper varandra. Att hjälpa de här två sidorna som ligger två och tre på ditt namn helt enkelt. För mig handlar det rent praktiskt om att skapa ett antal platser på internet där jag ska vara aktiv. Och det är alltså i länkningarna som hemligheten ligger. Varje länk till en sida är en röst på den sidan. Jag röstar på att det här är en bra sida. Och det som jag har länkat, det är vad jag röstar på att den ska synas på i sökresultatet. Det kunde vara värre. Det är inte hopplöst. Det går att... Ja, nej, det är spännande. Det är en utmaning. Men det betyder att det är svårt. Ja, man brukar säga att det finns utvecklingspotential. Mm-hmm. Det är så här. Den. All right. Att förändra ett Google-resultat kräver en hel del jobb. Men det kan också ge oväntat resultat. För 2 år sedan vägrade Sonja Catani helt att ha en egen närvaro på internet. Men en händelse där hon själv blev omskriven i ett ofördelaktigt sammanhang ledde till att hon kastade sig ut på nätet för att göra sin röst hörd. I mitt fall så var det ju att göra en tvärvändning gentemot vad jag hade gjort tidigare. Alltså istället för att inte synas överhuvudtaget så ska jag synas så mycket som möjligt. Och det är väl samma sak om man tänker att man flyttar in i en liten by och så bestämmer man sig för att sitta i sitt lilla hus och inte prata med någon överhuvudtaget. Då känner ju ingen till en och det börjar säkert gå rykten i mjölkaffären ganska snabbt. Men om man istället ordnar tillställningar och bjuder in alla grannarna och pratar med dem och går och dricker kaffe med dem och är med på julmarknaden och annat, så då får man ju visa en bild av sig själv hur man är. Hur är det? Ja, det är bra. Jättebra. Jättebra. Kul. Kul att se dig. Idag arbetar Sonja professionellt med att hjälpa andra att hantera sina digitala identiteter. Hon menar att många har en felaktig föreställning om hur komplicerat det är. Nej, men det är inte jobbigt överhuvudtaget. Att starta ett Twitterkonto är ungefär 3 klick. Du behöver en e-mailadress och det tror jag att 90% av svenska befolkningen säkert har i dagens läge. Och du måste kunna 3 gånger klicka på en knapp. Det jämför det mot att försöka skaffa en fast del i telefon hem. Det är mycket krångligare. Då skulle du sitta i telefonen och ringa runt och bli avfärdad av 10 olika elektroniska receptionister för att du äntligen kan beställa det. Sen tar det en månad innan de kommer installera det. Men så du menar att det är lite av en myt det här med att det är så oerhört krångligt på nätet? Det är inte alls krångligt. Så länge man kan läsa så kan man... Så länge man kan läsa och klicka på en dator så kan man starta vad som helst på internet. Sonja Catanis klienter har ofta inga egentliga problem på internet. Istället handlar det om att de vill ha hjälp med att skapa en digital närvaro som speglar deras personligheter. Jag har inga som helst problem på nätet. Det finns kanske inte så mycket om individen Peder Mattsgård. Och med det vi pratat med Sonja om skulle man kunna få till det på ett helt annat sätt, va? Twitterandet, dyker det upp när du googlar med det? Absolut, det kommer upp här. På första sidan kommer det till och med 3 stycken. Mitt Twitterkonto, okej. Så det är ju definitivt viktigt. Den som har en stark egen digital identitet klarar sig också bättre från oönskade sökträffar. Men enligt Sonja Catani tvekar många när de ska komma igång med sin närvaro på nätet på grund av att de känner en olust inför att publicera sig i skriven form. Man behöver inte själv skriva, man kan gå in på Google Plus och sätta upp ett konto där man länkar till väldigt många intressanta artiklar som man tycker om. Och det formar ju en personlighet. Går jag in och läser om den här personen och så säger jag att han har länkat till de här artiklarna inom finanspressen och han har kommenterat en intervju från SVT Play eller någonting annat och lagt upp allting på ett Google Plus-konto, då får jag en bild av hur den personen är utifrån hans åsikter om hans omvärld som vi också kan följa. Och nu har du ju ett brinnande intresse för vad är nu content. Det första man gör när man ska anställa någon så går man ju och googlar vederbörande och
Och har man då möjlighet, som vi har pratat om med Sonja, att presentera sig på ett kanske mer relevant sätt, så är det naturligtvis jätteviktigt. Och det är ju någonting som jag kommer göra, men jag tycker säkert att många andra borde göra det också. Så då kanske du skulle kunna ha, den konstklubben kunde ha en egen blogg? Efter 2 veckor gör vi en första avstämning med sökmotoroptimeraren Nicke Lindqvist. För den som knappt har haft någon tidigare digital närvaro brukar det ganska snabbt synas en mindre förändring. Men vad har då hänt sen sist, kan vi säga? Din huvuddomän, johanripas.se, har åkt upp och är på väg upp mot toppen. Det gör att den har gått om en av de sidorna som vi vill få bort. Din Twitter-profil syns mycket tydligare. Båda dina bloggar. Ja, det innebär att du faktiskt äger och kontrollerar nu 6 av 10 resultat på första sidan. Mm. Och det är väl så att det finns alltså 3 resultat som vi helst vill få bort från första sidan och har en möjlighet att få bort. Sen finns Wikipedia-sidan som kommer att ligga kvar där. Så det är vad som har hänt efter vadå? 2 veckor ungefär? Just. Ja. Nu gäller det för dig att fortsätta vara flitig i de här kanalerna egentligen. Det är det som gör att de blir starka, att jag är där och skriver. Att du gör saker. Mm-hmm. Så det kommer vara mina sms-påminnelser på morgonen nu istället för att göra andra saker. Twittra, blogga. Från att nästan inte ha funnits på internet har jag skaffat mig en ganska tydlig närvaro. Utöver min blogg har jag bland annat en sida där jag lägger upp bilder några gånger i veckan och en annan sida där mitt CV ligger. Kanske är det dags att omvärdera synen på oss själva på internet. Vi finns där för all överskådlig framtid, oavsett vad vi tycker om det. Det är kanske så att vi måste, och kanske redan håller på att lära oss att leva med det. Jag tror att över tid, när vi har vant oss med att vi faktiskt kan följa vår livsutveckling även digitalt, så kommer vi ju se hur vi utvecklas. Tonårsbilderna tror inte jag kommer vara ett problem, för vi har alla varit tonåringar. Och det jag säger och tyckte då skiljer sig från vad jag säger och tycker idag. Det är ju en trovärdighetsfaktor att vi faktiskt utvecklas. Livet handlar ju om en ständig kunskapsinhämtning och den kommer ju synas digitalt också. Så de delarna tycker jag inte alls att man ska vara rädd för. Men även besvärligare information kommer vi att lära oss att hantera, tror Britt Stakston. Huvudsaken är att vi inte gömmer oss. Ju mer genomlysta vi är, desto starkare blir våra digitala identiteter. Låt säga att det finns något i min historia som faktiskt skulle kunna användas mot mig, så tror jag att det är oerhört viktigt och angeläget att förstå att där skyddar transparensen mig. För det finns inte en hemlighet som finns hos några få personer som de kan använda mot mig, utan det finns där öppet. De som har lärt sig att hantera de sociala plattformarna på internet har en stor fördel, menar Britt Stakston. De kan på ett effektivt sätt bidra till att forma bilden av sig själva på internet. Om jag är transparent i att jag vågar prata om det som det handlar om. Jag kanske kan reflektera över den egna dumheten eller korkade val eller varför en person har upplevt mig som till och med otrevlig i en situation. Så har jag en möjlighet att använda plattformen att faktiskt berätta min version. Läsarna, kunderna, konsumenterna, den blivande arbetsgivaren kan då göra sin egen uppfattning. Men jag tror att det är en oerhörd styrka i att ingen kan äga en hemlighet längre, utan när det finns i sökmotorerna så är det allas. För Bengt Ganiemi fortsätter jakten på ett jobb. Han har flyttat till Stockholm, men sidorna på nätet finns kvar. Men nu har Bengt valt att byta strategi och vara helt öppen med sitt förflutna. Har du fått något jobb? Nej, men jag har ändrat taktik lite grann. För det är ju så att jag kommer att alla arbetsgivare googlar en.
Och jag har talat om det redan från början. Det är kanske bäst att googla mig. Och på det sättet har jag sparat både tid och besvär. Bengt känner att hans nya öppenhet har gett resultat. Han upplever att han kommer längre i gallringsprocessen. Och själv tror han att det bara är en tidsfråga innan han når ända fram till ett jobb. Och faktiskt så är det ju nog, det ger bättre utdelning att ta det från början. Och det har resulterat nu bara på den senaste veckan, två intervjuer och den ena verkar att det kunna bli något. Det som har varit nu, det här med hysterin runt mitt namn på nätet, det är ju en atypisk del av min tillvaro. Så att jag ser inte det som att starta om på nytt, utan jag ser det som att fortsätta som vanligt. Två månader efter att vi började med försöket att förändra min digitala identitet har det blivit dags för avstämning. Ska vi göra den slutgiltiga googlingen då? Ja, nu. Fast det är ju inte den slutgiltiga. Nej, det tar ju aldrig slut. Såna här dagens googling. Ja, visst. Din huvudsajt, den som är din egen domän, johanripos.se, den har vi fått upp till tredje platsen. Jag hade väl hoppats att den skulle vara högre upp så här pass långt i projektet. Mm. Men varför har ni inte tagit sig hela vägen upp då? Ja, vi behöver mer tid skulle jag tro, helt enkelt. På två månader har vi lyckats förändra min sökbild på Google snudd på fullständigt. Innan vi började var 4 av 10 träffar rena angrepp på mig som person eller journalist. Av dem finns bara en träff kvar. Du har ju tagit över. Mm. Nu är det ju så att 7 av de här träffarna är sådana som åtminstone du och jag har fullständig kontroll över. Mm. Och tidigare var bara 3 av 10 träffar mina egna sidor. Vid avstämningen hos Nicke var alltså 7 av 10 sidor mina eller Nickes. Och sen så är det en till som har dykt upp som är lite stöttande i... Det är väldigt tydligt, rädda Johan Ripås. Ja, visst. Och det innebär att 8 av de här är sådana där 8 av resultaten är dina. Mm. Och det är ju en väldigt annan bild än när vi började. Och om vi räknar in min översta träff som är uppslagsverket Wikipedia, där jag finns som uppslagsord, så är 9 av 10 träffar numera bra. Jag är ganska nöjd. Jag är nöjd med det här mellanresultatet. Sen, för jag kan inte se det här som ett slutresultat. Och hur går jag vidare då? För jag kan inte heller sluta nu. Nej, nu får du absolut inte sluta. Verkligen inte. Utan nu är du tvungen att fortsätta. Men det är ju, du har ju börjat. Vi har ju fått in dig i vanan att posta en bild då och då. Mm. Och posta en bloggpost då och då faktiskt. Åtminstone svara och då säga saker på Twitter och sådär. Och du är ju på väg in i... Alltså, du kommer ju fortsätta att göra det, det tror jag. Mm. Och det räcker egentligen i din närvaro här just nu. Skriva någon text, skicka in någon liten bild och twittra någon rad här och var. Ja, visst. Tina Ax har nu valt att vända blicken framåt och hon tänker sluta gömma sig. Hon vill berätta om sina erfarenheter för att vädra ut det som varit och koncentrera sig på sin och sin dotters framtid. Härifrån nu så tänker jag ju då att jag ska lyfta fram den rätta bilden av mig på nätet. Jag ska gå ut, även om jag inte känner för att vara särskilt publik så att säga, så måste jag vara det. Jag måste berätta vem är jag, vem, om mitt liv. Jag vill berätta om hur det är att få bröstcancer. Jag vill gärna kunna inspirera andra och berätta om vad jag har gått igenom. Det är en dyrköpt erfarenhet att ha haft cancer. Va? Och då tycker jag att jag vill dela med mig till det. Så det ska jag göra. Jag ska synas i mitt namn och rätta bilden av mig ska finnas där. Det är så jag tänkte göra.
Det fanns en tid då vi kunde säga, det där glömmer folk snart bort. Men de digitala minnena ser oss. Vi finns allihopa. Vi finns i offentliga register allihopa. Mitt vårt namn kommer att synas på internet. Vill någon få reda på någonting om mig så är det bättre att de får det från hästens mun än att de får det via andra kanaler. Vare sig vi vill det eller inte är vi sökbara på nätet. Jag vill vara ett exempel på vad som kan hända. Förhoppningsvis så kan jag hitta verktyg för att göra någonting åt det här. Själv då? Går man in i en vägg så får man flytta på vägen för att komma vidare. Vi måste inte stå där hjälplösa och titta på. Det är upp till oss själva att ta makten över våra digitala identiteter. Om en människa inte har en digital identitet, är det ett problem? Vi kommer vara livrädda för personer som inte har någon digital närvaro. Vad har de sysslat med? Och då har vi kommit till en motsatsdiskriminering. Att alltså, du finns inte på Facebook. Vad har du att dölja?